montera handtag på lådor och luckor på det här. Då finns det lite olika sätt att göra det. Dels får man ju börja med att kika hur man vill ha de här handtagen då. Man kan ju sätta dem på lite olika höjder och lite olika vis. Det bestämmer du bara själv, vad som du tycker är snyggt. Och lika på luckorna, vart handtaget ska sitta någonstans där. Då har jag gjort en mall här. Som är den tjockleken som vi ska ha ner handtaget på. Man lägger på den där bara. Lägger den mitt på lådan och ritar på. Den här mallen har jag gjort själv då, märkt på här vart jag ska rita någonstans. Ett tredje sätt är att mäta in varje handtag eller knopp nu då, vad det är för någonting, med tumstocken. Men då finns ju alltid risken att det blir fel. Man mäter fel på en eller då, och det vill man inte heller göra när man har borrat. Så det jag gör här då, då sätter mallen kant i kant med utsida. Och så ritar jag på. Man kan ju även göra en mall med färdiga hål då, som man borrar direkt. Men risken finns att man åker åt sidan lite grann eller att det där hålet i mallen blir uppborrat. Så när man märkt på första lådan här kan man ju börja med att titta så att CC-måttet, alltså centrum från mellan hålen på handtaget, stämmer överens med mallen man har gjort. Och ta ett kollmått så att markeringen stämmer, dels från överkant och från sidorna. För det är inte så roligt om man märker alla luckor och lådor fel och sen borrar det och sen tittar, utan kontrollera med första lådan som man märker på. Där, nu har jag märkt på med blyertspennan. Då använder jag mig av en spik. Och gör en liten markering där jag ska borra. För annars är risken när man borrar att borren flyttar sig i sidled. Och då hamnar hålen snett i alla fall. Man märker på luckorna här. Öppna alltid luckan och titta så att du märker på rätt sida, så att du inte märker på den sidan som gångjärna sitter på, för då blir det svårt att öppna luckan sen. Nu är det dags att borra här där jag har gjort de här markeringarna. Jag har en 4,5 mm borr. På en borrmaskin så har du sjucken med ganska vassa kanter här. Så då har jag gjort en liten träbit bara som jag har borrat ett hål i, som jag sätter på borrmaskinen så där. Då gör det ingenting om man har kommit igenom att det slår i luckan lite grann. Det blir inga fula märken från maskinen. Här gör jag också så innan jag borrar allihop. Så kontrollerar jag med första hålen som jag har gjort, att det stämmer. Och det gjorde det. Så då kan jag borra det andra hålen också. Tänk på när ni gör det här att ha en vass borr. Kontrollera måtten så ni inte borrar fel, för det är väldigt tråkigt. Och det här är bara en modell av handtag. Det finns ju jättemånga olika modeller. Och olika mått, CC-mått. Ibland är det inte samma mått på lådor som det är på luckor. Ibland har man en knopp på luckan och ett handtag på lådan. Så var noga, mät alla mått helst två gånger. Om man inte gör fel. Det är väldigt tråkigt.